Så börjar vi prata liksom i bilen. Nu kommer hela förhållandet igen. Ja, där var de, ja. Men vad ska man ha till det? Kanske makaroner. Det är ändå bara lunch. Hans ögon börjar lysa av ilska liksom. Och nachosarna till ikväll. Ska jag köpa något mer till de vuxna kanske? Du är den enda som lyssnar på mig. Vad ska jag göra? Vad har hon pratat om? Ja, precis.